Hörrni, idag är vi inne i någon slags stad här och vi ska bygga vårt egna hus. Så vi sätter igång. Och då är det här alltså ett spel som heter Big City Tycoon. Och det man gör är att man ska bygga hus och sånt. Här kan vi köpa ett lemonadstånd dropper. Så nu kan vi tjäna pengar där. Jättenice. Och jag gissar att det här är huset, ja. Det är husgrunden tror jag. Vi byggde någon extended floor. Nu ska vi bygga vägg. Väggarna. Lite mer väggar. Och okej, vi bara köper på här. Och nu har vi alltså 500 cash här. Så vi köper en till lemon dropper. Då tror jag att vi börjar få mer pengar här. Som ni ser, det kommer in 3 lemonader nu. Okej, nu har vi 600... Nej, vi har 750 pengar där. Nu ska vi köpa en till lemon dropper här. Sådär, nu har vi köpt max på den här lemon droppen. Och jag tror det alltså nu att nu ska vi bygga färdigt vårt hus bara. För att få en till droppers och sånt sen så behöver vi köpa mera byggnader. Typ som en pizzeria tror jag det finns. Men jag vet inte om vi kan komma till det i dagens avsnitt. Så ni får skriva i kommentaren om ni vill ha mer av det här. Vi kan painta vårt hus här. Vad ska vi köra på? Ska vi köra på en... Vi kör på en turkos färg. Vi har 2000 pengar där nere i hörnet ser ni. Några plantor här. Snyggt. Något garage. Garage. Liksom själva golvet i garaget. Nu har vi väggar på vårt garage. Där köpte vi tak. Och här är så här dekorationer till det. Så där. Här har vi någon. Där ser ni. Ett pizza house. Eller en pizza shop menar jag. Så vi kan teleportera till pizza shoppen. Här kan vi börja köpa på vår pizza shop. Jag tror vi kan tjäna pengar på den här pizza shoppen, men jag vet inte. Men jag tycker vi bygger klart på huset, så länge teleporterar vi till starthuset här. Innan vi fortsätter så vill jag bara säga, joina min Discord-server, länk i beskrivningen. Det börjar likna sig något där. Det är riktigt fint vårt hus redan. Och vi köper den här. Det blir några lampor där. Här köper vi ett trästaket runt hela tomten. Så att ingen kan komma in, det är bra. En sandlåda för 600 där. Och vi har 600 nu. Så vi köper en sandlåda med lite grejer. En bil och en hink. Här har vi då en gunga, tror jag. Men vi har inte råd. Så köper vi sovrumsmöbler. Där fick vi... det ser ut som en Minecraft-säng. Här har vi dekorationer, vardagsrum, möbler, så en soffa och en tv. Nu ska vi se, vad ska vi ta? Ser det där ut som vad jag också tror? Donuts! Let's go! Och här köper vi då ett matbord, dekorationer. Och vi har fortfarande 2000 pengar. Och här, ska vi köpa den här gungan då? Ja, vi gör det. Kan vi göra en så här volt eller vad det heter? Eller en loop? Jag vet inte. Ja! Det kan vi! Vi gungar jättesnabbt. Ouch. Och nu har vi köpt klart allting som vi behöver i det här huset. Så nu är första huset färdigt. Och nu ska vi börja bygga på pizzashoppen väl, tror jag. Vänta, vad är det här? Fordon. Här kan vi köpa bilar. Vad är den dyraste bilen? En helikopter för 6,5 miljoner kronor. Och vi har ju då 4 000. Men vi har råd med en starter car. Så vi köper den och färgar om den till blå. Det kostar 5000. Det köper vi inte. Men vi kan åka den i alla fall. Den kanske är 70 hastighet. Jag vet inte riktigt. Men ja. Jag tycker vi åker till pizzashoppen. Okej, här är då vår pizzashop som vi ska köpa grejer i. Och här kan vi köpa väggar. Det där kostar 1000 spänn att köpa en pizzaskylt där. Och vi köper lite så här staket av något slag. Och här köper vi så att man kan sitta och äta sin pizza här utanför. By checkout counter. Det här är någon så här pengarmaskin tror jag. Vi kan få pengar av. Jag råkar gå på den, det var inte meningen. Men ändå, det är bra. Här då kommer pizzor till tallrikarna så att gäster kan köpa det. Vi köper en till så att vi får ännu mer pengar. Jag vet inte vad det här är. Det är någon tomatsås. Har man grönsås på pizzan och gul? Nej, det tror jag inte. Vi köpte en pizzatavla. Och där uppe i högra hörnet kan vi ju då se hur mycket pengar vi har totalt. Så vi har 20 000. Och där köpte vi... vi köpte en parkering så folk kan komma och köpa pizza. Här kan vi köpa
lite så här buskar. Buskar. Och här inne går vi in här. Vi kan köpa en pizzaugn för 2000. Boom! En pizzaugn här så vi kan laga vår pizza helt enkelt. Och här har vi då en liksom så här stripe, eller vad man ska säga, en linje eller en rand runt hela inuti vår pizzashop här. Här kan vi köpa några så här bord. Och vi kan köpa nästa floor, alltså nästa våning, för 3000. Men först köper vi det här så vi får lite mer sådana här typ soffor eller vad man ska säga. Men jag tycker vi sparar till 3000. Men så länge vi gör det så tycker jag vi tittar på tv. Jaha, man kan inte sätta på tvn. Aj då. Och nu kan vi köpa en till pizzaugn, verkar det som. Och här har vi stekspada, tror jag det heter. Och nu hörni, så har jag AFK:at i en kvart eller så. Och jag har 80 000 kronor i det här spelet. Och jag tänker att vi köper klart allt i pizzashoppen. För att vi har inget annat att köpa. Jag vet inte om vi kommer ha råd med allt. Och här inne kan vi köpa så här ett lager. Ja, ett lager där. Vi kommer nog inte ha råd med allt. Jo, det hade vi. Vi köper bara några lampor. Ska vi ha lampor här inne kanske? Här inne behöver vi ingenting. Och här nere skulle vi köpa... Nej, det var klart där. Och här ser ni då att vi kan gå till Suburban House och Studio Apartment. Men det får ni bestämma om jag ska göra det. För det är ni som bestämmer om jag ska göra en till video på det här. Om ni vill när jag spelar det. Så får ni gå ner i kommentarsfältet och skriva att ni vill se mer avsnitt av det här. Men det sista vi ska göra innan vi avslutar dagens video, det är att köpa en polisbil. Det måste vi göra. Och nu kan vi åka runt i en polisbil. Hörrni, den där personen är efterlyst. Hoppa i bilen, det är polisen!